många som gör det, eller? Bättre att landa på en sån som visar nästa position och sen ta skarv efteråt när de spanar in igen nästa gång. Wow, alltså det är 4-5 lagar. Det är uppdraget i alla fall. Jag springer in det här huset, det är ingen här, Kimmy. Kom. Landa en. Armor box här. De är döda allihop. Bra. Nope, not done yet. Alla är det här huset alltså, jag vet inte om det är någon mer. Men... Ja, armor box här inne. Ja, jag kommer. Nu är det så, vi måste ju oftare använda miljö. Så jävla bra egentligen. Ja. För bra, rätt och sagt. Vi startar med fights. Ja. Nej, jag tycker att det är alldeles för bra. Inte fair. Det är verkligen inte fair. Nästa gång... Nej, i och för sig, då har du inte fått uppdraget ändå. Jag tänkte nästan kanske vi ska landa huset ovanför, men då får vi inte uppdraget. Så... Låter de fightas först, tänkte jag, men fan, då missar vi ändå uppdraget. Ja. Kan vi landa bara i ett random hus egentligen? Ja. En till armor box, nice. Ta med armor box. Belopp nice. P19 Bison stenar här. SMG. Den vill jag bygga den mot, som sagt. There. En bra version av den vill jag bygga. Ja, det vill jag också. Men jag har försökt att bygga det. Jag tycker inte att det har blivit så bra de gånger jag har gjort det. Nej, men jag har inte kollat upp. Jag har aldrig kollat upp eller, vilken man ska bygga. Eller, det kan nog vara P90 för att P90 jag har byggt, den hatar jag varje gång jag bygger den. Jag fattar inte varför den känns så mycket sämre. Inte. Det känns inte... Groundloot känns bättre. Verkligen det. Men det kanske är... Bättre. Jag har aldrig kollat upp hur man ska bygga P90 dock. Jag går ju bara på det jag tycker låter. Jag tänker att man... Jag tänker att man kan kolla upp... Så de är den här red card! Jag fick red card! Ja, det finns en bunker här, närheten. Ja, inte jättenär, men... Eller jag vet inte. Den är vid military. Den är här borta. Ska vi se, markera. Ska vi ta den sista lådan och så springer vi på den sen? Då har vi ju... De är där nere antagligen då. Jag tycker nästan vi borde ta den sista... De borde vara nere, de som har tagit lådan där uppe. Bara så du inte... Ja, de är ju under fönsterrutan där nere också. Så de har varit där eller vad? Jag har fullt, va? Ja, men vi sticker härifrån då. Mm. Ändå tagit den här lådan. Nej, vi kan köpa loadout här, eller ja. Nej, det var precis det jag tänkte säga, men jag tror inte att du ville det kanske nu när du pratade med dem. Det enda säger att vi måste veta, alltså, vara beredda bara. Att det kan vara det. Jag säger aldrig... Den är här uppe nämligen. Ja, de är det framme på bron! Rätt själv på bra, vänstra. Du blev downad. Downade vänstra. Bra, jag såg ner. Eller jag sa avsluta. Fan, han har fan bra camping, så är det. Ska jag ställa in single fire? Ja, jag gör det också. Men... Jag ser han längre. Han var där bakom, va? Changing position. Ja. Träffa honom 2-3 gånger. I huvudet också, eller i överkroppen eller? Ja, för det är den där visar. Smokar han? Ja, han picker det, eller? Nej, jag vet inte fan. Skjuter han bakom bilen. Nästan död, nästan skjuter man. Nästan död igen. Va? Jag ser honom. Han är bakom den bilen där. Nej, som en sniper i ryggen. Bakifrån höger, oh bakifrån höger. Jag foppar. Fuck! Kan du krypa på något sätt? Ja. Jag kan försöka krypa in. Fan, vad skulle den fittan komma i ryggen för? Jag vet inte fan, jag ska komma upp härifrån. Jag kommer nog. Det finns inte en sån rappell. Jo, här tror jag. Där. Är det en rappell? Eller fan, är det för något? Nej. Nej, jag är död ändå. Jag hade tyvärr ingen möjlighet att ta det. Alltså. Bara för en sniper på ryggen. Nej, jag måste säkert dö också. Men. Kan inte det här stället tänka bra, eller? Fan. Jag har fret på så kanske var därför.
Nu är han död i alla fall, den jäveln som är kvar. Nice. Försök att överleva med pengar nu. Försök. Jag har frätt på mig så att... Känns inte bra att pusha någon. Ja. Sluta! Victory rests on your shoulders. Finish the mission. Jag ser inte någon pushande. Ska se. Marking a buy station. Jag tycker vi har alldeles ofta otur med de där förpåade i fittor alltså. Ja, jag tror vi stod lite för länge och fightade. Ja, men han gick inte och kom åt han. Vi träffade honom så många gånger, men han hela tiden överlevde precis innan han går ner. Fattat? Ja. Det är ändå skönt. Nästa gång så börjar jag pusha om du typ håller där. Jag var ju där. Skjuta på honom nu. Du var ju längst bak, men jag var ju längre fram. Jo, men alltså verkligen pusha honom när han är skadad, när han healar, så kan man... kommer fram så man kan avsluta honom, det är så jag menar. Så länge man inte kommer fram på honom så kan han bara fortsätta göra samma sak. Nice, tack. Jo, men det är att det räcker med en millisekund till. Han råkar pika en sekund längre. Så han är ju downad. Nu kommer lådan. Om 3, 2, 1. Hej, bang! Ja, men sluta! Jag går på den ändå. Ja, jag landar på den i alla fall. Jag har inte dödat snipersna nämligen, det är det jag menar med sluta. De är ju säkert här någonstans. Nej, jag vet. Om det var de som hade frätt på så vet de att vi är här nere också. Jag var ju nere för innan. Vi har råmen rollådat också tillsammans. Du har inte såhär CP mycket skott och så? Nej. Du har inte så att jag kan få 6-30? Eller sånt, bara ladda om. Jag har 60 bara. Ja. Jag blir snipad direkt också. Det är bakifrån, oh fuck, det är från båda hållen. Orka. Det är från båda hållen, jag vet. Släng ut en armorlåda. Jag kan inte öppna. Det går inte att plocka den. Den är buggad, vi kastar den för nära spelen, det är därför. Åh, oh, fuck. Jag springer bara. Jag hoppas att jag överlever igenom. Kryp mot mig. Nej. Så fan vad dumt det här spelet är. Vad fan, vadå kan man ta upp den bara för den ligger... Åh, fixa ett jävla spel. Nej, inte mig också. Eller det är när man ligger ner, alltså för att sist så låg jag ner. Nej! Också jag fick han i alla fall i helikoptern. Jag blev snipad, oh my god. Jag har en annan tag på sig. Det var därför jag sprang, för de snipade mot mig. Och då var ja, men de har inte skjutit mig på 10 minuter, jag har ju logit där hur länge som helst. De måste ha tagit en ny position och sen snipa. Ja. Oh, då hade jag kunnat tagit ett kort och stuckit istället. Vet jag fick. Vi har jävla krassa stenar. Ready for more. Haha. Nice. Back in action. Fan, vi har tagit en låda båda två också. Låda av sig också. Jag tänkte av den där jävla klockan. Jag tänker inte på det. Det är jättejobbig. Jag ser inte Vladimir just nu faktiskt. Ser du dem nu? Nej, inte nu när du faller, nu.
Alltså, var det kul? Vänta! Syns ja, hela tiden ja, när du springer omkring. Ja, ja. Eller varje, alltså, varje gång klockan är fram. Jag går på mina grejer igen bara. Det är helikoptern nu, alltså. Chanser. Så går det till helvete, så går det till helvete. För då kan jag ta upp helikoptern, göra sånt uppdrag, ta det. Annars kör vi nu bara. Så kör vi alltså. Det är hans grej. Glöm inte gasmask och sånt. Vi tar hans grej. Sluta. Glöm inte gasmask och sånt. En vack idag kommer nice, du att komma ihåg och... Nej, men det är det att jag prioriterar att överleva oftast. Nej, vad fan är detta? När du ändå står och lotar allt annat bredvid får du missa skiter i det. Jag tar det som är väsentligt först. Det är bara fem. Nej, för då slänger du ut massa vapen. Åh, han stod och snipade mot dig. Ja. Då ska vi se, vad har jag för... Marking a buy station. Nej, det är bra att du säger till. Annars så skulle du dö i stormen igen. Nej, ska du. Ta den här, för den kan jag ta in från bussen. Och så, och så landar jag på ett uppdrag. Åh, vi har pengar där. Kan man fortfarande göra det? Vad sjukt. Men där inte finns någon vägg, där kan man inte ligga. Alltså på det där jävla konstiga huset. Det var det jag sa sist. Det är konstigt att det här fungerar. Så jävla skumt. Man kan inte loadas genom tak och allting, men man kan inte accessa där det är öppet. Om du vill kan du landa på hans grej. Du kan landa på hans grej. Du kan landa på hans grej där borta på isen. Kan du ta dig dit fortfarande? Kan jag plocka ut en helikopter? Ja. Eller dina egna grejer. Dina egna grejer ligger där också. Jag har ju min egna grej. Ja, jag såg inte var de låg dock. De kan ha dispanat. Jag såg inte exakt vad du dog. Du dog nära mig, men jag såg inte exakt när. För jag såg att du downades, men jag såg inte var de avslutade. Wow, de ska fortsätta snipa mot mig. Jag ska dra på mig attention. Jag skulle behöva plocka upp ammo från dem här. Åh! Jag har ingen ammo att fighta oss med. Jag får ladda med mig i värsta fall också. Jag kan inte stå kvar hur länge som helst. Så, jag hoppar in. Hoppar in. Wow, sniper i fucking tower. Jag ser det så här. Vi tar det här uppdraget där borta. Jag börjar på att byta position om jag dör. Så du tar över helikoptern. Ja då. Ska vi ta den där Recon, eller? Hallå? Jag ska tänka. Tycker du? Eller är den där? Nej, det är fel sida. Vi tar den som är här. Jag hoppar ut helikoptern nu, för jag vill inte att de ska veta hur det går. 3, 2, 1, 0. Hoppas ingen är inne och kampar bara. Det borde inte vara obvious. Åh, nice. Det är låta den också. Fick du upp någon ammo överhuvudtaget, eller? Det tar jag. Ja, jag har fullt. Ja, 60 skott fick jag. Jag slang ut två ögon. 6 sekunder till. Så. Nice. Då känner jag mig väldigt nöjd faktiskt. Light bullets, har du mycket fullt, eller? Japp. Yep. Okej. Okay. Fick du ditt vapen nu? Du, den hamnar bara 194 meter ditåt, Recon-uppdraget, så det var det. Nej. Har du din egen nu? Eller är det någon annans? Ja, ja. Jag landade min egen. Jag börjar försöka röra mig lite lugnt framåt. Ja. Ta bort din andra sån om du kan säga, när du får tid. Ja, folk på den, på det hållet där du markerade den andra. Marking enemy! Är de här bra framför oss också? Hostile target here. Någon har skjutit uppifrån. Någon pushar uppifrån bara. Ska vi skita i det där Recon-uppdraget kanske? Ja, i alla fall dödar de först.
Det här kommer dra åt sig mycket attention, tror jag. De kör också sådant uppdrag, eller? De kör lånat eller någonting. What the fuck? Shotgun har de också. På att de där uppe ska fika så jag kan ta ut dem där uppe först. Eller ska vi ta oss upp den här vägen och se om vi kan ta dem? Ja, ja. Det var en bra idé. Jag vill ändå action för att jag blir för trött annars när jag spelar. Ja, jag med. Jag orkar inte bara sitta så. Jag vill ha action hela tiden, så du behöver inte tänka på att jag inte vill det eller så. Ja, men du sa, ska vi skita upp det här, tänkte jag då kanske du inte vill. Det var därför jag sa det. Nej, det var mest för att du märkte ut dem och så att du stannade så tänkte jag. Ja, jag väntar för att du ska, för att inte jag ska skjuta och du ska säga, fan, du skulle vänta för att jag kunde skjuta också, typ. För mig. Well. Du blir arg på mig ibland när jag skjuter och du blir en dålig skott för dig. Fast har du blivit faktiskt. Ja, om det är en riktigt dålig position för mig, ja, då blir det inte kul, nej. Men du har ju blivit arg på mig av samma anledning. Ja, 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 ja. Men nu frågar jag för att vara snäll. Wow, jag blir snipad. Fuck. I one shot varje gång! Snyggt. Han sitter där uppe. Han blir inte sova. Nej, jag vet. Jag såg dem. Det är ett sinne så bra folk är på one-shot alltså. Ja. Vad fan gör vi alltså? Jag vet inte nu på grund av de hela fittorna. Jag ska ta mig in i huset igen. Jag går in med garagevägen så är det för det garage här va? Nej det är inte. Fuck. Det var inte ett garagehus. Jag tar dörrvägen och hoppas på att han tror att jag också springer samma. Bra. Han verkar ha gått på det eller vad? Eller han vill inte skjuta. Ja. Visar inte vid det fönstret, bara det här. Nej. Det är man inte vet inte, han kanske bara hade tur och fick det in i skottet på mig, men han kände sig grym när han träffade honom. Han har suttit och siktat där jättelänge också. Riktigt. Jo, men det var precis när jag öppnade dörren också. Jag öppnade bara dörren, tog mig ut och så pang! Han inte ens fucking fattar någonting. Ja, det riktigt jag hinner inte göra uppdraget nu. Nej, jag vet, jag vet. Men de är med där inne. Oh, vad med ramlade ut. Ska jag gå upp på polishuset och ammo eller? Ja, gärna. Du går runt den här vägen. Fuck. Någon skjuter uppifrån. Jag tar min den här vägen. Eller blir träffad av sniper samtidigt. Fuck vad de själv förra är med. Ingen buy station. Jag har fullt ammo. Här finns mer ammo nu. Tar det fullt. De sköt uppifrån. Ja. De sköt uppifrån alldeles nyss. Jag ser honom. Jag ser honom. Hostile target here. Är det då? Han ja, är första eller? Ja, han, ska vi vänta att du kommer lite längre ner? Ja, för jag har fortfarande trä i vägen. Han får komma lite närmare. Nu! Okej, okay, ett, nu? Två, tre, två, ett. Nej. Jag missade allting. För att själv på han första. Han måste lagga någonting. Jag kunde inte träffa ett skott nej, på honom. Nej, men aim assisten känns som inte han gjorde någonting. Han one-shotade mig också. Fitta. Det är innanför också. Jag måste lägga proximity mine till trappan alltså, så man känner sig säker. Fan vilket läge vi hade på utgång. Nästan downad. Han spränger det vita huset. Hur då? Ja. Fan kom han så jävla långt också medan jag röstade. Det var han vi sköt på först. Han som snipade dig. Helvete. Jag ser just bakvägen istället.
Ja. Wow, han står sniper i fönstret utan nu. Jag tar upp min proximity, men... Ja, han står i vita huset och sniper. Ja. Man kan skjuta ryggen nu. Oh. Jag försöker hoppa ut genom fönstret. Enemy UAV overhead! Enemy UAV overhead! Du går på det höga, så funkar det igen. Vi kan ta dem sen... Ja. Oh, sorry. Om du försöker, när du sätter ut där, så går ut genom höga fönstret så funkar det igen. Jaha. Det är bara glitchat till vänster fönstret. Jaha. Jag ska ta dem när de kommer från vita huset. Vad bra att du sa det. Mm. Jag hade inte en aning om det, men det var jättebra att du sa. Downar. Jag har ingen position på dem, jag är längre ner än dig. Båda döda. Bra där. Det är därför jag sa till att jag väntar här. Så jag tar ut dem. That's why I tell you. Ja, ah, nej, men jag var redan de här. De hoppar ner från höga berget nu, de hoppar ner från höga berget nu, de som snipade förut. De är på väg ner från berget. Här. They're on the move. Marking enemy. Okej, 3, 2. Ja, du lägger så skjuter jag ingen läge. Jag tänkte skölden på han. Han kommer damna stormen nu. Ja. Om man inte har self-rise så dör han. Bra. Jag har inga skott kvar. Så. Oh my god. Hur mycket skott har du kvar? 152. Kan du slänga ut ett, i alla fall en sån? Vi har 18 kulor på extra. Ja, vet du vad jag kan göra? Jag kan gå bort och ta loadout. Okej. Så kan vi ta upp fully loaded. Jag har en sån ghost. Och så byter bara ta sitt vanliga vapen. Vågar vi det då nu? Den ligger jävligt dåligt till. Ja, jag tar inte det i alla fall. Jag droppar ut all min ammo här bakom. Oh, fuck it! Kill det, står det. Kan jag inte se han? Var stod han? Nej, vi kan inte göra det. Det är stormen kommer nu. Fuck! Ta din ammo igen. Så du inte... Han stod där. Nej, jag har följt nu. Jo, du... Jag kan inte se han. Han är fönsterutan. Bagge, jag är död. Han sitter fönsterutan, jag skjuter han. Han är död, död. Bra. Tack. Bra jobbat. Ja, bra. Då har vi... Nu måste du ha ganska mycket skott. Fan, jag blir skjuter ryggen! Jag tar han. Han springer lite. Okay. Nej. Han är där nu. Han är där. Död. Smält. Här uppe. Nästan downad. Få se upp. Downad. En av dem. Bra. Han kommer få sin polare också. Fuck. Jag har ingen vinkel där. Downad igen. Downad samma person en gång till. Han står och revivar. Vi får hålla positionen istället. Jag fattar inte du kan se den. De är bakom där nu. Hoppas de hamnar i fight med varandra nu. Inte vi blir flankade. Och här fanns det bra stenar man kunde hålla sig bakom. Friendly's in the safe zone. Är det en kille på väg framme? Två stycken! Fick du han? Nej. Han spolar ner precis framför mig. Jag blir skjuten Mattias. Jag kan inte göra någonting. Jag blir skjuten av dem vi sköt innan. En downade till. Nej, jag mörde väl. You'll be okay. Nice. Han lever fortfarande. Nästan död. Vi vann. Yes! Sit the bra, fuck down! Bra, det var den sista killen. Jag tog ju han i det där, vad heter han, polare. Fan vad nice att du tog dem. Båda tog jag. Det var två. Va? Jag downade dem flera gånger om. Det är de två vi jagade innan.
Men det var ju en kille också, han som jag sköt på. Ja, han var själv. Han var själv. Nej, jag dödade hans polare. Nej, okej, då dödade de han i så fall. Då dödade de han i så fall. För det var bara de två kvar på slutet. I samma lag. Okej. Ah! Gött, Mattias!